Hej igen! Det var dags för lite Feed the Beast Ultimate. Och ja, det enda jag har gjort är att jag har samlat på mig lite mer trä. Så nu har vi, så att vi ska klara oss ett tag framöver. Så nu är det dags att ge sig av ner i grottan, tror jag. Utforska den lite, se vad vi har där i vår närhet. Vad vi har för olika lättillgängliga, oppsan, så lättillgängliga prylar som vi kanske behöver. Först måste vi få bort den här jobbiga lavan. Även om den är väldigt fin. Kommer den rinna över, tror jag. Det kommer hålla sig lite snyggt där. Så gör vi. Ska det vara kvar? Nej, jag vet inte, vi får se. Kanske. Oj då, vi har bara 18... Ja, nu får vi ta och göra någonting åt sen. Ah, då ska vi ha med oss lite trä såklart. Nu när jag varit så duktig och samlat på mig lite. Smart att ha med sig. Det funkar. Då ska vi ha lite fler facklor bara. Det är så tråkigt när de tar slut. Så. Ska vi se. Facklor. 30 stycken. Får räcka till för nu. Pow! Oj, svärdet funkar inte riktigt som hacka. Okej, zombies. Jag har väldigt lite rustning på mig så att jag får vara lite försiktig. Frågan är om vi ska ta bort den här sanden. Japp, det ska. För det här verkar ju vara en tunnel här, så vi kommer att utforska en hel del. Och det är alltid skönt med lite större ingång. Nu har jag fotstegen till och med. Så nu är jag riktigt nära. Fast inte enligt minimappen. Det är sant. Hör man dem alltså på ganska stora avstånd. Massa godis. Perfekt. Perfekt. Amundo. Så, och ställ bort den där också. Så att det blir lite större. Så sätter vi dit den där. Så du kan komma upp ordentligt. Aha, det var ut. Okej. Då är vi alltså hitåt vi ska. Hur ska vi markera det här så vi vet att vi hittar tillbaka? Då har vi visserligen waypointen att gå efter. Men ändå. Jag vill ändå sätta dit en sån. Och en sån och en sån. Så, så att jag vet. Okej. Prova upp fel sida. Så. Neråt vill vi. Vi vill till guldet och diamanterna och zombies. Oj, jag kan två stycken. Ouch. Oh, en sån där räcker inte. Sprängs inte. Jag såg en sån där röd mojäng. Vad nu heter. Den sprängs ju bitar. Ja, jajamän. Hata creepers. De förstör verkligen allting. Men. Kommer hitta fler såna här röda. De tillhör modden Equivalent Exchange eller någonting. Det har vilket är egentligen en mod som jag inte tycker om. För den gör att man kan skapa saker. Så att om man har sten så kan man skapa grus, och har man guld kan man skapa diamanter. Men ja, man kan skapa massa saker, vilket gör att en liten tjusning med Minecraft är ju faktiskt att hitta saker. När en sak är slut så måste man ge sig ut i skog och mark och leta reda på det. Men med den här prylen då, den här stenen,
så är det bara att ta någonting av lika värde och sen skapa det som man nog behöver. Vilket då jag tycker inte riktigt tycker. Men vi får se hur det artar sig. Den modden är trots allt med i det här packet, så vi får använda den. Wow! Och vi får ju bli beskjutna av sådana där jäklar också. Så vi får väl se. Vi kan ju för sig ta bort modden, men då blir inte riktigt Ultimate Pack. Två stycken är lite jobbigt faktiskt. Vi tar och struntar dem. En hade vi kunnat gå, men två nej. Som sagt. Men det som är bra med den lilla stenen, som jag aldrig kommer ihåg vad den heter. Den heter någonting med... Mi... Där har vi den. Minium Stone. Det som är bra med den är att den är som en crafting table. Om man har den i baren där nere så kan man trycka på C och då kommer upp en liten lite workbench kan man säga. Vart man den är någonstans. Så det är ju rätt smidigt, men det är väl det enda jag tycker om med den. Så att, men vi kommer att använda den även om man inte tycker om den. Den är ju tyvärr väldigt behändig. Vilket gör att jag för mig att om vi kollar här. Om vi tar Diamond till exempel. D-Diamond. Och så tar vi den där. Och så tar vi Recipe. Recipe. Use. Så kommer vi snart att se här att vi måste bläddra tillbaka. Ah, okej, okay. En diamant och den här Minium Stone blir 4 gold. Jag tror att det blir precis tvärtom. Om man har 4 gold så kan man göra en diamant. Precis. Så får man diamant. Vilket gör att allt guld man hittar, allt kol man hittar blir i stort sett diamanter. Eller är värda som diamant. Så att vi kommer inte behöva vara särskilt rädda av att slösa med diamanter. För det kommer vi ha hur mycket som helst av. Å andra sidan, i Feed the Beast så är det ju egentligen Iridium som är den hårdvalutan, det som är det viktiga. Som det finns så väldigt lite av. Och det tror jag faktiskt inte man kan göra med den här stenen. Utan det verkar bara vara grundämnena, eller vad man ska kalla det för, de här vaniljämnena som finns i vanilj Minecraft. Men jag vet inte, det är inte säkert. Det kanske ändrar sig så småningom. Så Iridium är fortfarande det som man verkligen vill åt och som man aldrig hittar. Som man måste skapa från. Vad är det? Platinumpulver. Upp, så där har vi ett. Vi höll på att dö där också. Tar och gör en liten väg ner. Så att vi kan komma upp också. Här var det. Något grönt, okej. Okay. Vatten, det tycker inte jag. Ska vi försöka... Åh, klantars. Där ska det inte vara det. Ouch! Var kom du då? Hur lyckades du spåna dig där? De kanske hoppade ner ovanifrån. Okej, nu har vi klantat till med vattnet här. Nu ska vi se. Nu ska vi få honom på ett. Blupp, blupp, blupp. Jäklar vad hoppar. Blupp, blupp. Blupp, blupp, blupp. Så. Borde kunna ta bort den där. Och den. Och den. Och den. Perfekt. Nu håller så vattnet lugnt och fint. Toppen. Då kan vi börja just neråt. Neråt är bra. Oh, creepers är inte bra. Ja, precis. Du, nej. Du är inte bra. Hur ska vi göra det här så att vi kan komma upp igen? Den där, ett steg ner. Två steg ner. Där kan vi komma ner. Där kan vi komma ner. Silla ner och slår ihjäl oss. Fackla. Försvinna. Så här. Oh, titta här nu så.
Tjena grabbiga. Vad är det väl nere i? Så. Vad är vi? Hopp, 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 hopp. Den kan jag ta bort. Sätt ut en fackla där. En fackla där. Oh, härligt. Ruminer kan bygga lite bättre. Verktyg. Där. De här vet jag fortfarande inte vad man kan använda till. De är mest i vägen. Känns det som. Men många av de här till exempel. Nu vet inte jag. I den här versionen så kanske de har fått en mening. Men innan så i den modden. Psycraft tror jag den heter. Så har de recepten som man använder dem till. Finns inte mer för att de inte klarar. Men däremot så har man valt att ta med själva blocket. Eller åren. Så att de världar som skapas nu genererar blocket. Så man kan ha det sen när recepten väl släpps. Så att folk slipper börja på nya världar hela tiden. Och det är ju jäkligt fiffigt. Men det kan vara så att i den här versionen så har de ett användningsområde. Men jag är inte helt säker. Vi får se. Jag ska plugga på lite om det sen. När vi kommer till det. Just nu. Kommer vi vara på äventyr med skattletande och zombidödande. Här är jag igen. Perfekt. Undrar om det var vår första. Två järn var ju jäkligt fjuttigt. Jag vill bygga min rustning. Ska vi få lite mer? Oh shit, offret. Tur att de inte exploderar med en gång, för att de har dött för länge sedan. Man hör det pysande ljudet. Då vet man att det är kört. Eller kört är det väl inte. Vladimus, okej. Okay. Det är en massa monster på minimappen, så de finns här runt omkring. Så får man lite på sin vakt. Jag behöver lite mer. Tre facklor. Jesus, var försiktig din idiot. Försiktig, den hade du kunnat trilla ner. Och mött din skapare. Och det är lite tidigt för det. Lite tidigt för det. Så. Jäklar vad det är monster jag alltid hör om ju verkligen. Men som sagt, jag skulle gärna vilja hitta lite mer järn så vi kan... Där har vi en sån där. Nej, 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 nej. Inte explodera. Inte explodera. Nej, inte explodera. Så, bra. Nu gjorde du rätt. Jag vågar hoppa ner här. Jajamän. Verkar lugnt och fint. Där har vi en till. Oh, bauxite. Perfekt. Nej, det var ett skelett. Var är du? Jag hörde dig, men jag ser dig inte. Var är du? Goddammit. Ja, kniper lite fort. Det här behöver vi massor av sen. För jag har titanium som behövs i alla möjliga recept. Av den mer avancerade kalibern. Det här är jättebra att vi hittar redan här. Att de finns bara i plains och forest, tror jag. Vilket gör att ibland så kan det vara lite knepiga att hitta. Om man spånas på fel ställe. Så, men vi hade tur. Tja, fladdermusen. Ursäkta mig.
Hoppa till sånt där, Hacke. Okej, okay, han bestämmer sig för att spränga sig i alla fall. Wow! Jesus, rakt på mig trillar. Till, de är många som helst. Men annars vore det inte roligt. Och till. Funkar för mig. Jag lyser upp lite här, vad är det? Cinnabar kan jag vänta lite med. Det är inte just nu. Järn jag vill ha. Men då verkar jag inte få något. I alla fall neråt. Neråt, neråt. Var är vi? 35. Tänk på att du ska hitta tillbaka sen också. Ja. Tillbaka hittar man väl alltid. Det är bara frågan om hur lång tid det tar. Nu när vi både har minimaps och waypoints och alla möjliga grejer. Så ska det inte vara några problem. Okej. Okay. Perfekt, hur ser det ut med inventoryt? Det ser bra ut. Vi kan hålla på en liten stund till. Fortfarande ingen metall, vad är det? Aj då. Aj, aj, aj då. Det var vi inte riktigt räknat med. Så. Business as usual. Vänta, kan man inte göra rustning av det här också? Måste jag kolla om det är bättre eller sämre än järn. Det borde ju vara bättre. Så nu får vi ta... Åh! Oh, är det guld? Jajamän! Perfekt! För det är någonting vi behöver för att göra pulverizer. Det är en av de första maskinerna man behöver, så att man kan göra pulver av oresen så att det blir dubbelt upp. Man får två pulver för varje oreblock istället för en. Man gör det på det vanliga sättet. Och då är helt plötsligt allting värt dubbelt så mycket. Så det vill vi ha. Mer sånt. Mer guld. Oh, här, perfekt. Mer byggmaterial. De här är i och för sig också bra till energikristaller, så att de får, ska vi vara lite sparsamma med. Och det här Nicolite, ja det behöver vi i och för sig om vi ska köra Blue Tricity-spåret, vad det heter. Men... för mig också att om man har silk touch och tar dem där så kan man få ut diamond dust. Så vi sparar dem lite grann, får vi se vad vi gör med dem. Okej, okay, då börjar det närma sig avrundning här och vad har vi hittat? Vi har hittat alldeles för lite järn. Men vi har hittat guld och ädelstenar, det är jäkligt bra. Vi har två minium shards och väldigt mycket koppar. Ovanligt mycket koppar måste jag säga. Så att det här var, det var ett helt okej avsnitt. Kanske tråkigare slaget, men det är ju så i början när man måste samla upp den här skiten. Men jag tycker vi lyckas ganska bra. Ändå. Hopp, där trillade jag ner. Ah, titta här. Perfekt. När man pratar om trollen. Så står de i farstun.
Oh, jäklar vad de stod i första. Det var ett gäng. Kolla, hur mycket som helst. Perfekt, ska jag gnälla lite mer. Jag hittar ingen diamant. Oj, ups, jag är på det. Vad är det för något? Ja, det var en fackla. En fackla. Oh, här har... Jag kan inte sluta. Lägg av nu. Avsnittet är slut. Så sluta hacka. Jag kan inte. Jag kan inte. Det är så mycket godis. Så mycket balla grejer. Ja, men så är det i alla fall. Vi får se hur jag gör. Förmodligen så ska jag bara ta mig ut härifrån och så ses vi. Nu dör jag det där också. Det var ju smart. Vi ses i basen. Och eller så fortsätter jag min lilla... Jaha, jag kommer dö. Nej, gick bra. Min utgrävning. Vi får se hur vi gör. Men hur som helst, ha en bra dag. Så ses vi i nästa avsnitt. Tjena, tjing! Men titta här. På vägen tillbaka upp så sprang jag på en liten spider spawner. Spindelspawner, va? Ska vi se vad den kan ha för godsaker här. Men kanske jag ska slänga in lite fackla där inne så att det inte kommer fler. Jag får hålla på med det här i evigheter. Vad är det egentligen? Ja. Är det slut nu? Nej, en till. Den här också. Oh, gee. Nu var det där. Ouch. Är det slut nu? Så, nu ska vi se. Oh, fladdermöss var det gott om. Så, så. Den här ska vi spara för att... Även om man kanske inte är intresserad av en spider spawner så kan man, vad ska man säga, suga åt sig den med en sån här soul shard. Och få 200 direkt in i den, så det är ju jäkligt bra. Oh, här ska vi se, om vi tar och lämnar lite, vad ska vi lämna här? Någonting som vi inte riktigt behöver just nu. Snören behöver vi inte just nu, om där behöver vi inte just nu, men vi vill ha... Vi vill ha thaumium vill vi ha och vi vill ha sapphire. Så om vi tar och slänger från oss lite järnor, det är för tidigt för en ändå. Koppar har vi massor av. Oh, skiva. Mer tenn, silver och järn, det är för sig bra. Så om vi lämnar ifrån oss lite grus och tar skivan. Lämnar från oss kobbel och tar järn. Och vi lämnar lite trä, gör vi inte alls, för vi måste ha facklor. 1, 2, 3, 4. Så, oj. Kan vi lämna facklan och så tar vi den där och så trycker vi upp den där. Så! En hink och det, men då kan vi komma tillbaka sen. För den här ska vi ju ta. Ska vi ta och markera det här stället? Nej, men då är här. Grotta står det där. Waypoint. Spider. Spawner skriver vi. Men vi stänger av den. Så vi inte ser. För den behöver vi bara sätta igång sen när vi ska hämta den. Bra. Och så har vi lite mossy cobblestone och grejer. Ja, men vad bra. Men då försöker jag... Och ta mig upp igen då. Ja, vi gick lite vilse. Men vi ses där uppe sen.